magiska tandshow. Ja, tackar, tackar. Vad härligt att så många vackra människor, barn och stora är här idag. Vet ni vad jag ska göra för er idag? Jag ska trolla. Ja, jag ska trolla fram något riktigt ruskigt. Mm. Jag ska nu med ett oerhört magiskt trick med hjälp av mina magiska tänder trolla fram en kolossal, förskräcklig bondkatt i pyjamas. Ja, jag vet. Det är lite läskigt, men... Jag tycker det inte är läskigt. Nej, lugn. Jag kan kontrollera honom med mina magiska tänder. Så får jag be om största möjliga tystnad. Simsalabim, knaperkrus, bondkattslus. Nu ska vi trolla hit till vårt hus. Simsalabim, knaperkrus, bondkatts. Men vad är det som luktar? Det är jag som luktar. Ja, jag känner igen den här doften. Vad? Men vad är det här? Det kanske är din rumpa. Här är den ju. Min sockergömma. Hur kunde jag glömma dig? Åh, Coca-Cola. Sockerbitar. Jag älskar sockerbitar. Åh, Fanta. Jag älskar sockerbitar. Jajamän, kolla, här. Jag är tandläkare. Åh, du är min räddare. Åh, jag har jätte ont i tanden. Du måste hjälpa mig. Oj, nej men, hallå, nej men försvinn inte. Nej men sluta, jag behöver din hjälp. Alltså, nej, men... Förlåt, vad sa du? Har du ont i tanden? Mm. Okay, men du, får jag titta? Så, om du gapar stort där. Ja, just det. Ja, det ser faktiskt ut som du har fått ett hål i din framtand där. Min stackars magiska trolleritand. Varför får man såna där otäcka hål som gör ont och förstör?
Jo, du förstår, om man äter fel saker. Ja, men mat som innehåller massa socker. Ja, vad bra. Då vet du kanske också att det bildas syror i munnen som fräter på tänderna. Och så får man hål i tänderna. Perfekt. Ja, ja. Jag slutar väl med sockerbitar då. Ja, fast att de är så goda. Jättebra. Men du vet, den där läskedrycken, den innehåller ju en massa socker. Va? Får jag inte dricka Coca-Cola? Nej. Nej. Inte den heller. Tar jag väl juicen istället då? Den är ju i alla fall nyttig. Ja, det finns ju en del nyttiga grejer i den där, men juicen, den är ju ganska sur och så innehåller faktiskt den socker så att den fräter på tänderna också, är jag rädd. Men vad ska jag dricka då? Jag kommer törsta ihjäl. En stackars sockerrotta med tänderna fulla av hål törstade på denna scenen ihjäl framför en obarmhärtig tandläkare. Åh, jag dör. Nej, nej, nej. Och kom ihåg att jag vill höra "Härlig är ostbågen" på min begravning. Bara så ni vet. Alltså du vet, man kan ju faktiskt dricka mjölk. Men jag hörde några barn här som sa något annat bra som är det bästa för tänderna. Vad var det? Vatten. Vatten, det är ju superbra att dricka om man är törstig. Vatten. Ja. Vatten. Ja, ja, vatten är väl också gott på sitt sätt. Men min tand då? Vadå? Du måste hjälpa mig. Ja. Det gör faktiskt jätte ont. Nej, men du får inte försvinna. Alltså. Hallå? Nej, men... Okej då. Jag lovar. Inget mera socker eller godis eller läskeblast mer då. Just det. Ja. Får jag väl leva på vatten och kex och kanske russin då? Alltså du vet, sockerrottan, jag är ledsen, men kex och russin, det fastnar ju tänderna och så sitter det där jättelänge och bara förstör. Det kan man göra, men det är ju som sagt socker och i både kex och russin också. Men vad ska jag äta då? Men det finns ju en massa bra saker du kan äta istället. Som vad då? Som vad då? Precis, till exempel morot. Eller nötter, eller ost. Ost. Precis. Ost. Och ja, nu hör jag att alla barn här säger massa bra mat. Och det är ju det allra bästa, att man äter ordentligt med mat. Så att man inte blir hungrig mellan måltiderna och måste småäta. Det är det bästa. Men en annan viktig sak som vi har glömt, som är jätteviktigt för att skydda tänderna. Vet ni vad det är för något? Precis, borsta tänderna. Du måste borsta tänderna både på morgonen efter frukost och så på kvällen innan man går och lägger sig. Men min tand då? Jag har ju ett hål. Ja, men du vet, sockerrottan, jag kan hjälpa dig med din tand och laga den åt dig. Men då måste du lova att inte äta en massa godis och sånt. Blir min tand som vanligt då? Jajamän. Eller ja, jag vet ju inte om du kommer kunna trolla med den. Men du kommer slippa ont i alla fall. Om du borstar den här den efter. Ja, okej då. Jag gör väl det. Perfekt, kommer du då? Ja, vänta lite. Ja, hej då alla barn. Jag är ledsen att jag inte kunde trolla fram en katt i pyjamas. Men jag måste laga det här rackars hålet nu. Ja, och kom nu ihåg att sköta om tänderna, för att så ont som jag har, det vill jag aldrig att någon av er ska få. Simsalabim, hej då! Hej då!